Ready to race då för heat nummer 5. Grannarna sänder hela gänget i väg till första stocken och där ruskigt kämpar det mot första början. Det här kommer väl inte under vägen, ingen där vägen allihopa, eller? Ja, Jekman är det som rycker upp ledningen i alla fall. Får en riktigt bra start och rycker upp, man får ett par meter in i fallkurvan. Han har gått långt, långt, långt ytterst på då med Conny Stjernström. Ja, han glider långt ner i fältet och så står han hårt i banden och så toppar upp sig. Mycket övertygande fett. Ja. Det här var svårt. Ska jag kunna klara av det här?